اها افم ارني فرفر دسكريت تدين بروتا هلو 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 بروتا تدين فف دسكريت تدين دسكريت تدمي تسكبر ما اذن انا غينا شو Vi ska vara med i Anagina show. Aha. Och vad heter den? Jag. Ta bort den här arm från den. Ta bort den. Är det din Hucko? Hucko-roba. Känner du igen mig? Hucko-roba den. Och du Bo. Bo på den. Bo och Hucko-roba. De före den Anagina show. SVT Play. Törsta 8 klock. Måste kolla den. Sluta skratta! Det får jag inte! Förlåt. Jag kan inte ta om det där.